Nu blir det spännande. Hej på er. Jessica Stegrud här, sänder direkt från Bryssel. Jessica Stegrud, EU-parlamentariker för Sverigedemokraterna. Ja, det är som vanligt här. Jag försöker gå in på min egen linje på Facebook. På datorn för att kolla att jag faktiskt är med. Nu ser jag att Jan tittar. Hej Johanni, hej Mikael. Det är lite speciellt idag för att dels kommer jag köra ett tema. Och dels så är jag helt ensam idag. Så att idag är jag verkligen beroende av att ni hänger med här. Hejar och tjoar och ställer frågor. Och varför kör jag då ett tema? Jag brukar berätta lite grann om vad jag har gjort här i Bryssel under veckan. Och ja, lite allmänna frågor då. Men det är faktiskt så här att den här veckan, de sista dagarna, dygnen, så har inte jag kunnat släppa det här med våldsutvecklingen i Sverige. Det har pågått länge, det har eskalerat i och för sig sista åren, sista månaderna. Det har hänt otroligt mycket i Malmö, som ju är en verklig sån. Jag har bott länge i Malmö, jag har bott 13 år i Malmö, jag har jobbat 24 år i Malmö. Så det berör mig extra mycket. Jag har en son som går gymnasiet i Malmö och så vidare. Jag har många vänner i Malmö och det här är fruktansvärt. Och jag ska försöka hålla ner mina händer idag. Försöka hålla lite kortare svar. Jag tänkte börja med att läsa lite tidningsrubriker. Jag la 2,5 minut ungefär på att kolla tidningsrubriker. Och det är ju fruktansvärd läsning. Ni känner säkert igen dem allihopa. Jag börjar med: kvinna skjuten till döds i Malmö, höll bebis i famnen. Det här var bara några gator bort från där jag bodde i 13 år som det här hände. En väldigt bra stadsdel i Malmö för den delen. Niklas 20 tvingades kyssa rånarens fötter. 112 barn har rånats i Göteborg bara i år. Nya sprängningar i Malmö, 72 och 73 i år för polisregion Syd. 38 gängmord i Malmö, bara 6 har klarats upp. Grannarnas chock, tonåring rånades, fick örat avskuret. Ny trend när barn rånas, att behöva klä av sig sina kläder är en kränkning i sig. 37 sprängningar i Stockholm, bara i år. 11-åring gravid, man döms för 3 våldtäkter. Det var ett litet annat tema, men det är fruktansvärt brott ju. Ja, alltså den här listan kan ju göras oändlig. Och det är fruktansvärt. Frågan är vad vi gör. Jag har sett ju många som tittar. Det har kommit in lite frågor innan. Jag har också ett EU-perspektiv på det här. Vad gör vi i Europaparlamentet och vilka frågor och vad sysslar vi med här? Det är roligt. Jag ser att det är en fördröjning på datorn. Men jag ska ändå försöka läsa de kommentarer som faktiskt har kommit in. Nu ska vi se här. Nej. Det är ju för roligt. Jag kan inte se de kommentarerna. Så fantastiskt är det här uppkopplingen på parlamentet. Men jag kommer ihåg en hel del och jag ska också berätta lite grann om vilka åtgärder och vad jag tycker. Varför engagerar den här frågan mig så otroligt mycket? Ja, men för det första är jag ju människa och jag tycker om att kunna röra mig fritt. Och jag har länge känt det här, jag har länge haft koll på vilka gator jag själv går på. Är det för mörkt, är det fel kvarter och så vidare. Alltså jag begränsar min egna frihet. Men den största oron och känslan är naturligtvis för mina barn. Jag har 2 söner som är i tidiga tonåren, en är 13 och en är 16. Och att de växer upp under de här förhållanden, att de känner att de inte kan åka in till Malmö själva en kväll till exempel med sina kompisar. Har jag som sagt var en 16-åring som går gymnasiet i Malmö och som aldrig skulle vistas där när efter mörkrets inbrott, har han själv uttryckt, hoppas jag inte säger för mycket nu, att han tycker det är okej. Men det är naturligtvis fruktansvärt. Och tittar man på det våldet, för att Det vi strider om nu och som vi har hållit på med väldigt länge, det är den här bilden av, ökar egentligen våldet? Ja, det kommer ju undersökningar och trygghetsundersökningar som visar lite olika saker. Och vi har ju ministrar som är ute och talar om att faktiskt, och vi har till och med komiker som är ute och talar om att Sverige aldrig varit tryggare. Men det här kan ju inte stämma. Jag har känt det här själv länge, det kan inte stämma. Nu kommer ju också tydliga undersökningar som visar att det faktiskt inte stämmer. Det har blivit mycket värre. Jag kan berätta om mina egna erfarenheter. Det här området som jag jobbade i 24 år, en väldigt bra del av Malmö kring Kronprinsen. Där märkte jag hur de här gängen började komma helt plötsligt. Jag blev erbjuden att köpa knark på lunchen.
Vet inte om jag ser ut som någon större knarkkonsument, men det blev erbjudande ett par gånger när jag gick där området. En dag var jag ute och gick i parken. Hör en förtvivlad röst, någon som skriker och gråter. Jag springer in i ett buskage och där ligger en 14-årig tjej, flicka, ung tjej, som har blivit utsatt för ett våldtäktsförsök. Hon var helt, kläderna var söndertrasade, hon var helt gjord, hon hade kämpat för sitt liv, hon klarade sig. Men det är fruktansvärt, mitt på dagen, centrala Malmö, och det har ju varit en våg av våldtäkter också innan. Sen har vi de här skjutningarna, våldet har ju blivit mycket grövre. Man drar sig inte för att ta upp ett vapen, den här stackars 15-åringen som blev ihjälskjuten nu. Bara för några dagar sedan, just i närheten av min äldste sons gymnasium, att någon bara, klockan 9 på kvällen, det är folk som är ute och går där, folk som går på en vanlig pizzeria och så vidare. Det är ju inte någon avkrok det här och det är inte 3 på morgonen. Det hade inte varit mer okej, men poängen är ju att det här våldet bara tar sig allt grövre uttryck. Det är fruktansvärt. Ihjälskjuten, vapen och illegala vapen som flödar. Ja, men det är tragiska berättelser. Jag ser att ni hänger med här. Hej Anna-Kristina. Det är synd att jag inte kan hänga med på datorn för det hade ni så bra frågor innan. Ja, vad ska jag säga? Som mamma är man ju så sjukt orolig. Vad gör man? Jag tycker det är ju ingen, det var någon som skrev faktiskt i chatten som hade lyssnat på partiledardebatten igår, apropå vem har ansvar. Efter den partiledardebatten så framgick det att ingen känner sig ha något ansvar. Det är ju jättemärkligt. Och vi har ju väckt en misstroendeförklaring, eller vill göra det mot justitieministern. Och då har vi ju då de så kallade, ja, oppositionspartierna, skulle vi kalla regeringspartierna, Centern och Liberalerna, som inte tycker att det är på sin plats. De har fortsatt förtroende. Hur kan man ha den sån här utveckling? Och en minister som vi så länge nu har sagt att att de både ska knäcka gängbrottsligheten och få ner kriminaliteten och upp med antalet poliser och så vidare. Det håller ju inte. Vad ska vi göra? Här får jag en fråga nu. Fundera på Staffanstorp på reklamfilmen. Man klagar på att det är bara svenskar i filmen. Ser Sverige ut så här? Om så är fallet. Och nu kan inte jag se frågan mer. Det är ju för typiskt alltså. Nu provar jag datorn igen då. Nu börjar jag dyka upp lite saker här. Ja, vad är problemet? Vi måste ju analysera problemet. Jag tror så här. Det började ju, för det första började för länge sedan. Som jag sa, jag kan ha Malmö som exempel. Jag har följt Malmö i 24 år. Jag har ju sett utvecklingen där. Hur sånt som var ganska perifert och inte så vanligt förekommande för 20 år sedan nu är fullkomligt pågår i centrala stadsdelar. Det blir värre, det blir mer. Ett öde som verkligen har gått rakt in i magen på mig, det var den här stackars kvinnan som i stort sett nästan blev ihjälslagen på busshållplatsen häromkvällen. Tänk att stå och vänta på bussen sent en kväll och så kommer en man, psyksjuk, knarkpåverkad, whatever, spelar ingen roll, blir i stort sett nästan ihjälslagen. Hoppas verkligen att det kommer gå bra det där. Men det är fruktansvärt. Det är som att vi har dragit på oss problem från alla håll och kanter under väldigt lång tid. Och det här är ett sådant komplext problem så att det är klart att man inte bara löser det på en kvart. Det pratas ständigt om fler poliser. Jag såg statistik om det här om kvällen. Vi har inte fler poliser än vad vi hade för 2, 3, 4, 5 år sedan. Det är inte så. Ja, man har utökat polisutbildningen. Man tar in fler. Men poliser hoppar av. Man fyller inte utbildningarna. Det är många som hoppar av. Man sänker kraven också för att fylla utbildningarna. Och är det det vi behöver? Poliser som är sämre rustade än vad de har varit tidigare. Som har sämre kompetensnivå eller förutsättningar för att faktiskt bli bra poliser i en allt mer våldsam, komplex och svårhanterlig miljö. Det är knappast det vi behöver. Höj kraven. Jag känner poliser som går till jobbet för 25 000 i månaden och riskerar livet. Som hämtar in, som är med i knarkhärvor och ska haffa folk och ha spaning och allt möjligt. För 25 000 i månaden. Det är ju inte klokt. Kan börja med att höja polislönerna. Det måste ju vara drägligt att försvara människor i det här landet, tycker jag. Vi måste införa en nolltolerans. Det kan inte vara okej att kasta sten och hålla på blåljuspersonal, ambulans och poliser. Fullständig nolltolerans. Sen är det ju på något sätt att det här har ju spridit sig. Polisen har inte resurser, rättsväsendet hänger inte med. Många klagar på eller poängterar att också även om du lyckas få in någon så är de släppta dagen efter. Det ser ut så. Regelverken har inte hunnit med heller. Det är väldigt komplext det här.
Jag själv har haft en hel del kontakt med skolor som vittnar om våld i skolor, vittnar om knarkuppgörelser, om knarklangning på skoltid på skolgården, lärare som blir hotade med vapen, uppgörelser av olika slag, krossade rutor, alltså en otroligt otrygg miljö. Och kan man inte ens gå till skolan och vara trygg, var ska man då vara trygg någonstans? Det är ju det här, det måste vara nolltolerans. Någonstans måste vi bara, jag tror att vi behöver prioritera. Det är så många problem idag, så vi behöver prioritera. Och säkerhet, trygghet, det måste vara överst på listan. Ett samhälle kan inte fungera annars. Nu ska jag försöka hänga med här. Vad är det som gör att EU är så emot rejäla gränskontroller fortfarande, Jessica? Ja, det pågår ju det är ju en skiljelinje här i parlamentet. Vi då, och några till, som tycker att vi ska ha väldigt ordentliga gränskontroller. Det går ju inte så. Ska vi ha fritt, att ska det vara fritt att resa inom EU, då måste ju åtminstone den yttre gränsen vara säkrad. Och det är ju väldigt stora problem idag med den illegala migrationen. Det är framförallt den illegala migrationen som ställer till det. Och det är många vänsterliberaler som fortfarande tycker att det viktigaste av allt är att människor tar sig till Europa. Det spelar ingen roll vad de har för avsikter eller vad de är för personer i stort sett, utan alla ska ta sig till Europa. Det håller ju inte. Jag läste en rapport för några veckor sedan om Paris till exempel, för att ta ett exempel som har problem med hundratusentals. Hörde ni? Hundratusentals illegala migranter som bygger läger. Det skapas naturligtvis ett fruktansvärt skuggsamhälle, både för dem och för de som då drabbas av brottsligheten som ju kommer ur de här skuggsamhällena. Vi kan inte ha det så. Det är uppenbart. I Sverige pratas det om tiotusentals illegala. En del har ju sagt att det är många, många fler. Det har vi ju inte ens koll på. Och vad gör vi då? Till exempel i Malmö. Jag vet att det förekommer i Malmö, jag vet att det förekommer i Stockholm. Där får man socialbidrag. Man får alltså bidrag trots att du inte har rätt. Du kan ha fått avslag, du har inte rätt att vistas i Sverige. Har du barn så får du ändå bidrag. Dina barn har rätt att gå i skolan. Jag menar, det är också byggt ett skuggsamhälle. Barnen växer upp och är inte tillräckligt tillhörande eller har ju ingen chans att komma in i samhället. Och det här skapar ju. Ja, men ni förstår. Vi kan ju inte ha det så här. Instämmer med dig, Jessica. Tack! Vi ska se om vi har fler. Börja med att hyra fängelseplatser. Nej, men jag ska säga så här, mina grundläggande saker, vi är väl lite grann inne på EU. Naturligtvis måste vi bevaka de yttre gränserna. Vi måste också ha rätt att ha inre gränskontroller. Danmark har ju nu satt upp en gränskontroll mot Sverige. Skulle man ha gjort det om vi inte hade problem, om vi inte exporterade problem från Sverige, skulle man naturligtvis inte göra. Bosse skriver, har man öppna gränser så kommer vapen, droger och illegala immigranter fortsätta flöda in i land. Ja, men det är ju precis det. Och jag tycker så här, vi kan ju gräla, inte gräla, vi kan diskutera all oändlighet. Om våra problem beror på socioekonomiska faktorer, om det beror på arv, miljö, dålig poliskår, vad som helst. Det kan vi diskutera, men vi kan ju börja med att stänga till kranen. Det handlar ju om att stoppa flödet. Gränskontroller borde ju vara nummer ett. Vi vet ju att det flödar enormt mycket knark, illegala vapen över gränserna. Tullen har inte befogenheter, har inte resurser att ha koll på detta. Det är ju så naivt så klockorna stannar. Och på tal om EU, jag hade en debatt förra veckan, tror jag nämnde det, där vi diskuterade utvidgning av EU, där då bland annat Moderaterna vill att Albanien och Nordmakedonien, Socialdemokraterna naturligtvis, jag tror det är bara vi som säger nej till utvidgning av EU. Vi vill inte ha med Albanien och Nordmakedonien. Och varför det då? Jo, vi har ju tillräckligt med problem som det är nu. Och vi vet att till exempel Albanien är ju en transitland för knark från Asien. Man har problem med organiserad brottslighet, man har mycket korruption och så vidare och så vidare. Vi kan inte spä på problemen. Vi har nog som det är nu. Vi kan börja där. Det är synd om dem. Jag hoppas att de kommer på fötter. Man kan hjälpa dem på annat sätt. Men vi ska inte spä på gängkriminaliteten till exempel. Va? Sitter du på händerna eller? Du är engagerad, du visst för att det är du. Men jag sitter på händerna. Nej, jag jobbar stenhårt hela tiden. Jessica, vad tycker du om Swexit efter Brexit? Kämpa för Skandinavien istället för framtiden. Swexit. Swexit går inte att genomföra i dagsläget. Så enkelt är det. Därför är jag här. För det krävs majoritet i riksdagen för det. Det krävs två val. Två beslut och ett riksdagsval emellan. Det finns ingen majoritet för det. Det man kan göra är att vara här och försöka påverka så mycket vi bara kan under tiden och belysa och försöka bedriva opinion.
Det är ofattbart att få se detta, det Jessica nämner. Ja, men det är det. Jag läste någon som skrev idag, jag har hört det från flera håll också, att Malmö känns som en krigszon. Jag har en vän förresten som fick sin bil uppeldad, men det var i Uppsala trakten. Så det var i och för sig inte i Malmö, men det var någon som skrev på min tidslinje. Så att det här våldet, det går inte helt enkelt. Då ska jag hålla koll på tiden, jag har ingen Heinrich här, det har redan gått 28 minuter. Vi har naturligtvis åtgärder. Här står det. Jag kan ta en på fly här. Vad tycker du om att SD vänder kappan efter vinden i flera frågor på sistone? Jag vet inte vad du tänker på. Jag antar att det är abortfrågan, är väl en av dem. Och jag tycker inte att det är vända kappan efter vinden. För är det något parti som har stått så sjukt stadigt i alla år så är det SD. Men det är också ett växande parti som faktiskt tar mängd frågor på allvar, självklart. Och det pågår en livlig debatt och man har landat i vissa slutsatser. Jag tycker det är ett sundhetstecken. Så att jag upplever inte det. De viktigaste frågorna som handlar om säkerhet, migration, skola och annat, där har vi stått väldigt stadigt och visat sig att vi har haft rätt ju. Det small vid Kronprinsen i lördags, 300 meter hemifrån. Jag vet. Det är galet. Jag hade faktiskt vänner i Malmö som hörde det där också och det är precis där jag bodde innan. Men vad gör vi då? Grundproblemet vi pratar om, många nämner ju ofta invandringen. Och så är det. Det är ett väldigt stort problem. Och varför då? Och jag vill vara väldigt noga när jag pratar. Jag tycker det är synd att vi har så svårt att prata om det här. Jag säger aldrig att invandrare, det är fel på invandrarna. Invandrare, alla ni invandrare, för det första är det inte en homogen grupp. Det finns arbetskraftsinvandrare, det finns högutbildade, det finns analfabeter, det är från olika kulturer, etniciteter, allting. Det är ingen homogen grupp. Men det man kan konstatera är ju att vi har haft en väldigt dålig invandringspolitik. Asyl, migration, invandringspolitik. För det har inte fungerat. Vi har ackumulerat problemen, framförallt i våra förorter, men nu har det också börjat sprida sig. Och det här är ju helt ohållbart. Vad är problemet med att dra i bromsen? Vi behöver en paus för allas bästa. Jag har träffat så många invandrarbarn, första, andra generationen, som inte kommer ha en chans, som inte ens lär sig språket, som sugs in i kriminella gäng från barnsben. Du kan ha hur mycket personal på SOS du vill. Det går inte längre. Så att ja, det är invandringsrelaterat. Man måste kunna prata om det. Det är en viss typ och vissa grupper är väldigt överrepresenterade. Precis som det finns grupper som är underrepresenterade. Men vi måste kunna prata om det här. Och det vi trots allt kan konstatera är att det inte fungerar. Det är en otroligt rimlig slutsats att dra. Titta på statistiken. Titta hur överrepresentationen ser ut då. Det är framförallt de grövre brotten dessutom. Jag ska se, hur kommer SD och hur ser de på som Försäkringskassan håller på med? Kanske inte ligger på dig, men jag tänkte om det är Försäkringskassan? Ja, det också. Men det är också så här att resurserna börjar tryta. Det är det vi ser. Jag har varnat innan vi går in i lågkonjunktur. Tänk när arbetslösheten stiger. Kommer det bli mindre eller mer eller mindre våld och konflikter och problem? Naturligtvis mer. Ska vi se här. Det var inte lätt att hålla tråden här för att det borde bli statsminister. Tack, det är jag nog inte riktigt rustad för. Det som gör mig mest frustrerad är att Migrationsverket utvisar fel folk. De som sköter sig åker ut medan de som missköter sig. Och sen ser jag inte resten av frågan, men jag förstår din poäng. Ja, men så är det ju. Det är också jätteknasigt. Men det handlar ju också om vad jag har förstått. Jag har träffat folk som är här på arbetstillstånd. Ganska avancerade yrken. Och när man då måste söka om det här, om det är varje år eller någonting, så är det så långa köer. Det är så långa väntetider på Migrationsverket för man prioriterar andra ärenden. Dessutom nu, vi har ju fler, man pratar så mycket om att vi har så få asylsökande nu, men vi har ju otroligt många uppehållstillstånd som fortfarande delas ut och det är en väldig arbetsbelastning på Migrationsverket fortfarande. Och jag tror att vi är det enda parti som faktiskt i budgeten vill ha utökade resurser till Migrationsverket just för att få ner de här tiderna, få bättre säkrare beslut och även få ner de här handläggningstiderna, för det knäcker ju folk naturligtvis. Tillfälliga uppehållstillstånd, det tycker jag med. Jag förstår inte det här varför man delar ut permanenta så tidigt. Och invandringen, det är lätt att dra in den här frågan, invandring hela tiden, och den är väldigt stigmatiserad, men vi måste kunna prata fakta och det gynnar ingen.
att vi fortsätter som vi gör just nu. Så är det ju bara. Och det är en helt annan fråga. Idag var det kriminalitet. Jag är väldigt bekymrad över utvecklingen i Malmö. Jag som tonårsmamma eller mamma till två söner. Det här med att det är så många tonåringar eller barn idag som blir knivrånade. En gammal kollega till mig, hans son, blev knivrånad 2 gånger inom ett halvår. Mm. Vad gör det med en ung människa? Jag tror att han var 14 år eller sånt där, den här killen. Och jag har hört flera, jag har säkert en 5-6 i yttre bekantskapskretsen som har varit med om det här. Och vi pratar alltså inte udda tider, 3 på morgonen i någon skum kvarter någonstans. Vi pratar liksom helt vanliga villakvarter eller in i stan. Och det kan vara på eftermiddagen, det kan vara på kvällen. Det är ju fruktansvärt. Och våldet har ju, som sagt, det blir ju grövre och det handlar mycket om förnedring nu också. Och det tänker jag också på, för det pratas mycket om tjejers utsatthet. Och det är klart, tjejer, unga tjejer är utsatta idag, kvinnor. Men de unga tonårskillarna då, som blir jagade för att de är tonårskillar som inte går på stan. Och man blir plockad på jackor och man blir kallad både det ena och det andra. Det är ju fruktansvärda spänningar som vi bygger upp i samhället. Vad ska vi göra med IS-återvändarna? Jag vill låsa in dem i mitt tips, men jag vet faktiskt inte vad vi har för politik. Vi vill ju plocka av dem medborgarskapet. Vi tycker inte de ska komma hem igen. Så är det. Och mycket av de här åtgärderna som pratas om idag, de här imamerna nu som har blivit släppta till exempel och inte kan utvisas. Det är någonting som SD har jobbat för sedan vi kom in i riksdagen 2010. Ingen har velat ändra det här. Vi tycker att utgör man ett säkerhetshot för Sverige, ett utvisning, går inte det av märkliga skäl, jag tycker att det borde gå, då borde man hållas inne tills frågan är löst. Man kan inte vara ute och gå på gatorna, fortsätta sin terrorplanering. Helt vansinnigt. Vi har ingen självbevarelsedrift. Jag berättade om den italienaren jag träffade förra veckan som sa, har ni en självbevarelsedrift ni svenskar? Vad håller ni på med? Jag håller med om det. Det är så märkligt, vi ska lyda alla konventioner och alla ska ha rätt till allting, men svenska medborgares trygghet, det verkar vara väldigt långt ner på listan. Borde inte det vara nummer ett? Klart det ska. Fullständigt naturligt i ett normalt land. Ja, för Sverige, det är så roligt. Jag försöker förklara för mina kollegor här att i Sverige, we have a word, lagom, which is lagom. Jag försöker förklara det. Det går ju inte. Och så tänker man, vad är det som är lagom i Sverige nu för tiden? Det är ju snart ingenting. Vi blir ju extrema i alla möjliga hänseenden. Det var rubrikerna det. Jag kan dra lite statistik om brottsligheten. Sen ska jag försöka hitta. Det är så svårt. Har SD, M och KD närmat sig varandra? Ja, det tror jag faktiskt. Jag upplever det. Och jag noterar att KD har börjat kalla sig konservativa. Det glädjer mig, för det är en liten vändning och jag tror att man inser att ska det bli någon ändring i landet så är det med SD man ska faktiskt börja samarbeta. Och vi står nära varandra i väldigt många frågor och vi behöver ett alternativ till den här vänsterliberala ordningen, jag ska uttrycka mig fint, oordningen kanske vi ska säga. Är ingen höjdare eller stort namn inom EU som på riktigt oroar blir migrationens konsekvenser till Europa? Jag vet inte. Jag hoppas det, jag tror det. Det är fortfarande vänsterliberala narrativet som gäller. Att vi kan ta emot fler och så vidare och så vidare. Och det finns så många aspekter på det här. Det handlar inte bara om ekonomi, det handlar om kultur. Det handlar om att få samhällen att fungera. Människor att trivas tillsammans. Så att det finns otroligt många aspekter, men det lyfter man aldrig upp. Vi hamnar ju ständigt i de här snäva diskussionerna. Hur ska vi stoppa trafiken över Medelhavet? Och ni vill stoppa den, ni rasister. Man kommer aldrig till kärnan. Tänkte på det här om dagen. Ta hela migrationen. En viktig fråga är ju befolkningsexplosionen i Afrika och i Mellanöstern. De är ju snart ytterligare 1 miljard. 1 miljard fler människor på några årtionden. Det är enorma summor. Och om det ökar flyktingströmmarna så hur ska vi klara det? Det är lätt att hamna i det här med invandring och flykting. Och det är ett helt annat ämne. Det ska vi ta en annan gång. Jag tänkte berätta lite grann vad vi har för åtgärder. Vad ska vi göra? Naturligtvis ska vi ha koll på våra gränser. Otroligt flöde av illegala vapen
illegal invandring och så vidare. Vi kan inte hålla på att stödja de här skuggsamhällena. Det är det som skapar den här, som lägger grunden för gängkriminalitet, uppgörelser, småbrott, allting. Så ha koll på våra gränser, det måste vi. Det gäller både EU och de yttre, och det gäller faktiskt vår egen gräns. Ge tullen mer resurser. Vi vill ju ha, som det är nu, finns det en EU-lagstiftning faktiskt som hindrar tullen att stoppa transporter de misstänker innehåller stöldgods. Har ni hört så knasigt? Det måste väl ändå vara fullt rimligt att kräva att en privatperson som för ut till exempel ett dussin båtmotorer ska visa kvitto eller någon annan dokumentation. Jättekonstigt. Och det sägs att 90% ungefär av den typen av stölder och stöldgods förs ju ut ur landet. Så det är ju utländska stöldligor då. Röstade L i förra EU-valet. Stort misstag. Ja du, jag hade en diskussion med liberaler faktiskt i valstugorna där och frågade på vilket sätt blir min frihet större när brottslingar kan resa fritt och här i Europa och genom att flytta mer makt till Bryssel. På vilket sätt ökar det min personliga frihet? Det var min ständiga fråga, jag fick aldrig något svar på den. Tillbaka till ämnet. Gör IS-terroristerna statslösa, fråntar de svenskt medborgarskap och utvisar dem på livstid. Kriminalisera deltagande i terrororganisationer. Man ska också kunna använda det retroaktivt. Polisen måste bli mer synlig. Höj lönerna, mer polisresurser. Man måste börja synas. Man får göra vad New York gjorde en gång. Införde nolltolerans även på, mot småkriminella. Småkriminalitet så att säga. Höja polislönerna, har sagt flera gånger. Tänk att gå upp till jobbet för 25 000 i månaden och riskera livet. Samtliga partier utom SD vill släppa ut utlänningar som utgör terrorhot. Det var det jag pratade om innan. Hindra brottssyndikater från att samarbeta med kriminella nätverk. De som döms för terrorbrott med dubbla medborgarskap ska förlora sitt svenska medborgarskap och utvisas på livstid. Det håller med om. Lite kuriosa. Första halvåret 2019 anmäldes tre brott i minuten enligt Brottsförebyggande rådet. Medan vanliga brott, inbrott, stöld, faktiskt minskar så ökar grova brott som våldtäkt, misshandel och narkotikabrott. Skulle du vilja se en revision av Migrationsverket? Det skulle jag verkligen. Jag är rätt säker på att det förekommer en massa oegentligheter där. Jäv, mutor, felaktiga beslut. Det har ju vittnats i många år om väldigt dålig arbetsmiljö och väldigt press på att fatta beslut i en viss riktning och så vidare. Då. Så att absolut, och det har man ju till och med hört. Jag hörde något, vem var det som pratade om det? Även Migverkets upphandlingar borde ju granskas enormt. När det gäller sexualbrott så hade vi faktiskt 14% i ökning från första halvåret 2019. Det som ökar mest, det är också obehagligt, det här är ett nytt fenomen. 36% är våldtäkt mot män. Våldtäkt mot män, det är liksom ett nytt fenomen. Va? Narkotikabrotten ökade med 7%. Misshandel av barn ökade 9%. Och sen har vi pratat sprängningar. 102 hittills i år. 4 november var det. Det har säkert hänt något sedan dess. Ungefär en tredjedel i Malmö. 19 i Stockholm. 13 i Göteborg. Och det är en tredubbling från samma period i fjol. Fortsätter den här trenden, då kommer vi ha lika många sprängningar som Nordirland hade under Nordirland-konflikten. En konflikt som brukar beskrivas som inbördeskrig. Och det får man förresten att tänka på. En del har ju skrivit ibland att det är inbördeskrig som pågår. Nu kan inte jag den exakta definitionen vad som definieras som ett inbördeskrig, men någon form av småskalig terrorverksamhet måste man väl ändå kunna säga när den här otryggheten sprider sig. Va? I en artikel i Expressen säger forskare att de är osäkra på varför detta händer just i Sverige. Behöver man verkligen vara forskare för att förstå detta? Ja, jag begriper det inte. Vi har tagit oss vatten över huvudet. Det är den enkla anledningen. Och det är synd om alla inblandade skulle jag säga. Vad tror du om större befogenhet åt väktare? Nej, ja, det är en nödlösning. Jag tror verkligen inte på det. Det är ju som att outsourca och väktare har mycket, de gör ett fantastiskt jobb många av dem. Men har ju mycket kortare utbildning. Vi behöver riktiga poliser. Det här kräver, och vi återigen, gör så att poliser vill stanna kvar i yrket. Låt dem jobba med det de är utbildade för skulle jag säga. Vad tycker du om Malmös kriminella och poliser myser över en pizza? Jag har sett rubriken, jag har inte sett exakt vad det innebär. Jag såg att polisen nu kontaktar de kriminella i Malmö.
Ja, men det säger ju, ja, det låter jättemärkligt i mina ögon. Nu har man ju provat dialog och man har provat armband och korvgrillning och allt möjligt. Jag tror att det är dags att man bara sätter ner foten. Det här är inte okej, punkt. Och man måste börja väldigt tidigt. Det beror på invandrarna. Ja, men jag tycker ju inte om det här invandrarna. Nej, det finns en överrepresentation bland invandrargrupper. Framförallt har vi inte klarat integrationen. Det är ju uppenbart och vi måste tala fakta. Det är så, jag är så. Det är väl kanske det att jag aldrig har fötts med några ideologiska glasögon. Jag gillar ju fakta och verkligen se på vad är problemet? Hur ser statistiken ut? Hur adresserar vi? Och erkänner man inte problemen, vågar man inte titta på dem och grundorsakerna, ja, men hur ska du kunna göra någonting mot dem? Det är väldigt enkelt. Är det inte New York-modellen de använder? Vadå? Att prata med de kriminella? Det vet jag inte. New York-modellen förknippar ju jag med nolltolerans. Vad har vi mer? Hur stor är sannolikheten att Sveriges EU-avgift trots allt ökar? Ja, den är väldigt stor. Tittar man på vad folk vill ha igenom här i EU-parlamentet och så vidare och vad kommissionen har föreslagit och många länder så att det är ju väldigt, så är det väldigt stor risk. Kan vi korta ner polisutbildningen, typ USA-modell? Jag vet inte, jag tycker det ska vara kvalitet. Man kanske kan snabba upp den, komprimera mer. Jag är inte insatt i det, men man ska absolut inte sänka kvaliteten. Det känns som att vi behöver ha välrustade poliser mer än någonsin. Ungefär som föräldrar på byn. Vi har polisen, de ska sköta allt som berör ordning. Nej, det är klart att de inte ska. Självklart inte. Och det är ju nästa fråga. Jag berörde skolan lite grann innan där. Det måste bli ordning och reda i skolan. Skolan ska vara en trygg plats, det ska vara ordning och reda, det ska vara disciplin. Det är det här vi håller på att tappa på så många områden i Sverige. Så att nej, det är inte polisens jobb att hålla ordning i skolan. Det är lärare och det är ordningsregler och det är naturligtvis vi föräldrar. Självklart. Vad tror du om att sänka bevisbördan för återfallsförbrytare så man kan hålla dem inlåsta längre? Vet inte, juridisk fråga. Jag är ju pragmatisk. Jag tycker absolut inte man ska ha straffrabatter. Det tycker jag inte. Och jag tror också på att man kanske behöver sänka åldersgränsen. Det tror jag. Vi brukar ha ett namn på när kriminella och poliser umgås. Korruption? Nej. Vad menar du då, Kent? Det får du skriva igen. Idioter som vill importera billig arbetskraft oavsett vilka kulturer och konsekvenser. Ja, så är det. Det där, och det är också arbetskraftsinvandringen är ju ett märkligt fenomen nu för att man kan alltså komma till Sverige från andra sidan jordklotet och jobba som diskare för 13 000 i månaden och det är okej. Och det är också märkligt. Och många av dem som kommer slutar ju med att de söker asyl. Eller många, en del i alla fall, vet ni hur stor andel, slutar med att de söker asyl. Eller hamnar i skuggsamhällen, köper arbetstillstånd. Så vi har liksom bäddat för invandring även där. Det är som att det inte finns någon gräns. Känns så ovanligt att ha en intelligent person på plats i EU. Åh, tack så mycket, vad snällt, hörru du. Det finns faktiskt en hel del många intelligenta här. Det är mycket bara vad man tror på. Frontex, vad tycker ni om det? Jo, men det är väl det enda vi vill ge lite mer pengar till. Frontex är ju då det gemensamma polisen eller vad man ska kalla det, gränsskyddet, yttre gränsskyddet. Och det tycker vi är en bra idé, för det är inte så lätt för de enskilda länderna att klara det. Det är mer en högeridé att vilja importera billig arbetskraft, och det är mer röstimport det handlar om. Högeridé, röstimport, det är mer en högre, vilja importera billig arbetskraft. Ja, det har nog varit det var ju framförallt alliansregeringen tror jag som öppnade upp för att importera billig arbetskraft. Och jag menar det som någon annan skrev här i inlägget tror jag, eller åsyftade, det finns ju massa andra konsekvenser. Det visar ju också forskningen att det inte bara är lönsamt att ta hit billig arbetskraft utan det får ju andra sociala konsekvenser och även belastar välfärden. Kvarterspoliser togs bort och se var vi har hamnat. Jag håller med, kvarterspoliser är en bra idé, fram med det. Schysst och liberala svenskar vill inte smutsa sina händer i sådana jobb och bryr sig inte heller om sitt land. Kämpa på. Nu vet jag inte vilken typ av jobb du menar, Josef. Men knasigt är det ju när vi har så många, vi har flera hundratusen som är arbetslösa och vi behöver ta hit pizzabagare och städare och annat. Det tycker jag är väldigt märkligt. Du kom väl lite off topic här. Jag har berättat om våra åtgärder. Jag är väldigt bekymrad. Jag skulle vilja att ni skrev lite mer om vad ni har varit med om, men jag kanske inte hinner med att läsa här. Angående arbetskraftsinvandring, men man kan dessutom ta hit familjen utan försörjningskrav, i kammaren, och det är ju också jättemärkligt.
Den enda som eventuellt går plus på det är ju inte samhället i stort, utan det är ju då den enskilde invandraren och möjligen restaurangen som kan anställa den billiga kocken. Men oftast går man ju inte runt ordentligt på en sån lön. Ge poliser som är villiga att bära tjänstevapen utanför tjänsten tillstånd, extra tillägg i plånboken. Ja, jag vet inte. Kanske en lösning. Har ni totalt sett en majoritet emot er i parlamentet när det gäller lag, ordning och migration? Ja, det har vi. Tyvärr är det så. Vi kämpar på och man får ju försöka få med sig även andra ledamöter och partigrupper i enskilda frågor. Det arbetet har inte dragit igång riktigt än. Men så är det. Man får lobba och någonstans. Vi fick ju faktiskt igenom en resolution som vi lyckades rösta ner som handlade om den här båttrafiken på Medelhavet. De här organisationerna som åker och hämtar upp asylsökande eller flyktingar väldigt nära den libyska kusten. De hinner knappt ut ur hamnen innan de plockas upp och så körs de till Italien eller Grekland eller Malta eller något sånt. Och det tycker vi ju är en kriminell taxiverksamhet. Men det här vill ju då parlamentet avkriminalisera, att det här skulle vara tillåtet. Vi pratades inte om att rädda folk i sjönöd nu, utan vi pratar om den här, ja, en del av, det blir ju en del av smugglingsverksamheten. Men det lyckades vi avstyra, så att det kanske tyder, vi hoppas att det tyder på en tillnyktring. Du vet väl att regeringen ska skicka fler nyanlända till Vellingen till andra kommuner? Nej, det visste jag faktiskt inte. Kan vara att vi inte har tagit emot så jättemånga. Så det kan vara därför. Nu sker ju den här fördelningen. Sker ju kommunfördelningen. När samhället inte längre klarar av att hålla ordningen borde inte envar ha rätt till både medel och metod för att freda sig. Ja, men det är ju risken. Någonstans, vi har ju lämnat över våldsmonopolet eller rätten att upprätthålla lag och ordning har vi ju lämnat över till staten. Vad händer när staten inte håller det längre? Kommer folk ta lagen i egna händer? Är det det vi vill ha? Det är det ju inte. Det låter inte särskilt rättssäkert eller demokratiskt. Men går det för långt finns det ju en uppenbar risk för det. Naturligtvis, folk kan ju inte gå runt och vara otrygga, bli rånade i sina egna hem och annat. Så att det är ju därför det är så otroligt viktigt att vi tar tillbaka den här kontrollen nu. Absolut grundläggande. Jag har sett hur det är på svenska häkten och anstalter. Har du eller någon annan i SD sett detta eller varit där på besök? Jag ser inte slutet på frågan. Jag har inte varit där. Jag har läst statistiken däremot. Och det är en väldig överrepresentation av invandrade. Det kan vara första, andra generationens och det kan vara illegala. Det är en överrepresentation på våra häkten idag, de grova brotten också. Jag är helt säker på att Adam Marttinen, våran riksdagsledamot som sysslar med den typen av frågor, är väldigt väl medveten om det här. Har du nära samarbete med Åkesson? Nej, det har jag inte. Hinner inte träffa Åkesson. Men jag har ju såklart, vi har ju kontakt med delar av partiledningen och vi kommer snart till landsdagarna nästa vecka. Så då kommer vi ses. Så att vi har ju kommunikation och jag är väl medveten om vad som händer i Sverige och de vet ju också vilka frågor vi jobbar med här nere. Varför använder SD substantivet utmaning i sin reklaminformation? Ordet utmaning är vad Centern och Socialisterna. Bla, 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 bla. Ja, det vet jag inte. Jag håller med om att utmaning är, jag tycker det är ett missbrukat ord nu för tiden. Utmaning har ju varit, det ska ju vara någonting positivt. Liksom. Åh, min utmaning är att skapa 2 meter i höjd och sånt. Men det här när man börjar kalla grov brottslighet och eskalerande problem för utmaningar hela tiden. Jag håller med. Ordet har ju ändrats och det har minst sagt gått inflation i det. Borde uppmuntras, en del poliser vill men får inte. Det är Jacek som fortfarande är inne på det här med om man ska få vara beväpnad som civilpolis. Ja. Jättesvårt att säga. Det är detaljfrågor jag inte kan faktiskt lägga mig i. Ja, hörni. Himla kul att ni har tittat här. Jag vet inte hur det har varit och om ni har saknat Heinrich här i om frågorna. Jag har försökt svara på lite frågor. Någon gång hade det varit så himla kul om man kunde få höra och se er också. Nu kollar jag. Jag ska ta några frågor till och sen så slutar vi. Varför ska man stödja SD i Europa? Jo, men det ska man göra om man vill ha, om man inte tycker att svenska skattebetalare ska betala ännu mer för EU-samarbetet, all byråkrati, all administration. Om man vill behålla någon makt hos svenska politiker och svenska medborgare, då ska man rösta för SD.
Vi är en av de kritiska rösterna. Vi tycker att EU ska ha samarbete i vissa viktiga frågor, men väldigt mycket kan vi sköta bättre själva. Det är faktiskt så. Lokalkännedom slår väldigt mycket. Och det är väldigt mycket pengar som försvinner här i administration, korruption, onödiga transaktioner, onödiga projekt, saker som EU inte ska syssla med. Så vill man inte att det här ska svälla ännu mer, då ska man lägga sin röst på SD. Hallå Salle, hej Magda, du är kanon Jessica, och tack Pia, vad gulliga ni är. Ja, vi ska se om jag kommer ihåg någon annan fråga. Jag hade faktiskt lite lappar här som jag skrev innan, som jag inte hade någon Heiners med mig idag, som kunde läsa frågor. Morgan Johansson har vi pratat om. Jag tycker regeringen ska gå. Kommer de inte göra. Vi har pratat lite om skolorna. En annan sak också, det här våldet, jag pratade om våldet innan som har blivit grövre, att man nu har så mycket illegala vapen och man drar sig inte för att skjuta så fort det är någonting. Till exempel träffade jag ju en man som berättade att hans lokala närbutik, en liten tobaksaffär, så var det några ungdomar som var inne och köpte energidryck. Sen drack de, köpt, betalade för den, drack ur burken, slängde på golvet där inne i butiken. Och då sa ägaren till dem att det där får ni plocka upp efter er. Det är liksom vanligt hyfs. De plockade inte upp burken, däremot plockade de upp ett vapen och sköt ägaren i knäna. Det här hände, ja, det är ett år sedan ungefär. Helt galet. Alltså man drar sig inte för att använda vapen. Så det blir bara grövre och grövre. En annan sak som också har dykt upp som inte existerade, vad jag vet i alla fall, när jag var yngre. Det är det här med våld med djur. Att man sparkar och man har ihjäl katter och hundar och igelkottar och fåglar. Och man till och med skär hästar och sånt. Alltså så man undrar, vad är samhället på väg? Det är ju galet. Du ligger på 0,01% av toppen på vad en politiker bör vara. Då undrar jag, är jag alltså bara en promille av vad en politiker bör vara? Ah, då måste jag jobba mig uppåt, helt klart. Mycket bra, vad roligt. Det finns inga spärrar. Nej, men det är precis det där. Och det är väl någonstans det som har gått in i min, liksom, det har gått in i ryggmärgen på mig. Det är svårt att värja sig mot det här otroligt grova, onödiga våldet. Och framförallt mot våra unga. Och 7, 8, 9, 10-åringar som knivrånas. Det är vansinnigt. Jag ska kolla här om det var någonting mer jag hade att säga. Jag ska kolla en sista. Nu dyker upp en sista fråga. Jag ser mitt lilla internet här. Det är otroligt hur det inte... 220 kommentarer! Då måste jag ha missat massor. Jag kan inte se det på datorn. Nu ska vi se. Jag gör ett sista försök här. Och så nästa gång lovar jag att jag ska sluta klaga på... Nej, det går alltså inte att se. Stefans... Nej, nej, nej. Ebbas pappa Stefan. Frankrike har terrorfond som betalar ut 500 000 euro. Jag fick 1% av det. Vad tycker du om det? Du Stefan, herregud. Jag följer dig. Jag gråter när jag läser dina inlägg, kan jag säga. Nej, men det är ju fruktansvärt. Det är ju ett skämt. Och jag var i Stockholm den dagen. Jag var på Drottninggatan 20 minuter innan det här terrordådet. Och jag var kvar hela helgen. Jag hade sådana rysningar. Och alla som stod och gjorde handhjärtan. Och nu ska vi vara förstående och vi ska krama varandra. Jag höll på att bli galen. Jag tycker så synd om dig alltså. Nej, det är en skam. Det är en skam. Och vad har hänt sedan dess? Man har inte skärpt terrorlagstiftningen någonting. Man vill inte ens att SD skulle vara med i de förhandlingarna. Nej, jag skäms att de ens, jag vet inte. Ringer de dig någon gång? Usch, jag ska intervjua dig någon gång, för det gör så ont in i benmärgen. All heder, jag tänker på dig. Någonting annat. Det är islam som är roten till ondska. Oh, det där är ju en... Nej. Man kan inte skylla på det heller. Alltså det är ju fortfarande människor som... Men visst, vad ska jag säga? Det är en väldigt komplex fråga. Det får vi också ta. Det är ju en religion, som man kan ju säga så här. Det finns ju en hel del människor som utnyttjar den religionen och gör det i islams namn. En massa dåd. Men nu var det inte just terrordåd vi pratade om här. Och sen är det ju såklart kulturella skillnader. Men att dra alla muslimer över en kam, nej, det funkar inte. Det fungerar inte så. Så lätt kan vi inte kategorisera. Det är så. Men visst har vi problem med vissa islamister. Det har vi däremot. Så är det. Kan du tänka dig att konvertera till islam? Nej, det kan jag inte. Jag är inte religiös i den bemärkelsen.
ska jag säga, kristen, jag har en kristen tradition och kultur. Jag är väldigt medveten om min kristna kultur och mina kristna värderingar, men jag är inte religiös i den bemärkelsen. De är 1,8 miljarder, nu blev det snack om islam här. Ja, islamister ska vi se upp för, muslimer behöver inte alls vara något fel på. Lägg upp en fråga där vi kan kommentera en tråd smart. Jag ska tänka på det. Och nu vet jag, hade Heiners varit här nu hade han suttit och viftat för glatta livet. Steg och steg, nu får du stänga ner. Så att jag tror jag ska göra det. Jag ser inte alla frågor. Vi får se om jag kan få det här att funka bättre nästa gång. Hörrni, kämpa på där. Jag säger som jag gjorde förra gången på den här frågan. Vilka är dina förebilder? Ja, men det är faktiskt ni. Säg ifrån, säg vad ni tycker. Gör det på ett vettigt sätt. Tänk efter, argumentera. Höj er röst. Vi kan inte ha det så här längre. Det måste till en förändring. Bli medlemmar i SD. Gå med i någon lokalförening. Där kan ni göra skillnad. Gör det. Det pågår en väldigt livlig debatt. Och just när man pratar om lag och säkerhet har vi lagt motioner ända sedan vi kom in i riksdagen. Vi har sett de här problemen länge. Och nu är vi här. Det är dags att ta tag i det här nu. Bra jobbat, vad härligt ni är, för snälla. En sista fråga. Varför är det lättare för flyktingar att få hit sina släktingar och skattebetalare ska stå på det fast vi får flyktingar? Så ser ju återigen inte slutet. Nej, men vi har en väldigt generös anhöriginvandring. Vi har det. Vi har också en väldigt hög beviljandegrad när det gäller asylansökningar. Jag hörde KD häromdagen säga att, eller från sitt riksting säga att nu ska vi harmonisera lagstiftningen med övriga nordiska länder. Jag tror faktiskt inte att vi behöver det. Det handlar bara om att vi är mycket generösare med att stämpla uppehållstillstånd. Vi har en annan syn på i själva besluten. Jag tror inte det är lagstiftningen i sig. Men det är en komplex fråga. Tack så jättemycket hörni, jag hoppas inte det blev för spretigt det här. Ni ser mitt engagemang. Vi ses igen om en vecka. Men då är det inte sändning från Bryssel, utan då är det sändning från Sverige någonstans. Men var rädda om er, så kämpa vidare. Ha det så bra.